En hobby som har spårat ur, kan man säga att det. Det här är Mattias Bokelund som är smed i Utvällinge. Verkstaden byggde han upp 99 i det gamla tegelbruket. Han är nyss fyllda 39 år, har en sambo och bor i ett äldre hus i Munka Ljungby. Smedyrket var en hobby som sedan växte till en firma på halvtid. Här tillverkar han bland annat räckan, lås, nycklar, beslag och smidesdelar till hus. Yrkesvalet var ingen självklarhet utan har växt med tiden. Jag har alltid varit fascinerad av att bearbeta metall och så kom min pappa över en fältdäscha. Och så började jag så nätt med att försöka få fyr på kolen där utan någon större framgång. Och så gick jag en helgkurs hos en smed som hade på Sofiero, kursor på Sofiero. Och så började jag där och det gnistrade ju till, höll på att säga. Jag tyckte det var roligt direkt. Och sen så började jag smida utomhus med en fältdäscha och stod och bankade under bar himmel och hade lite enkla verktyg och gjorde lite krokar och spikar och små grejer. Och sen så, men sen tog det ju fart i och med att jag byggde den här smedjan då. Hade du tänkt på det här yrkesvalet under skoltid någonting? Nej, det hade jag inte. Utan det var ju mest att mecka med bilar och motorcyklar och sånt innan. Så detta, det är ganska sent upptäckt ändå. Idag ska han tillverka en ljusstake. Det är viktigt att hetta upp stålet ordentligt innan man formar det. Glödbädden består av koks som utvinns av stenkol. Den varma bädden håller cirka 1000 grader och för att kyla ner järnet används vanligt vatten. Ja, bränslet är liksom både som isolering och bränsle samma gång. Så om man släcker ner lite uppe för så sparar man ju bränsle och sen så får man upp lite bättre hets inuti. Värmen är inte så farlig menar han och en riktig smed använder inte handskar. Men han föddes inte med smedhänder. Nej, det tar lite tid. Ja, det är de första 10 åren. Hur värmetålig måste man vara? Nej, det är inte så farligt. Värmen, det går ju ganska trögt i järn så det tar ju tid när det är varmt i andra änden. Men man får ju lite hårdare skinn när man håller på regelbundet. Det får man ju, men det är ju ingen värdefull egenskap så att säga. Vad finns det för risker med ditt yrke? Ja, allting kan gå åt helvete så det är, man får ju ha hörselskydd och glasögon på sig. Det är riskerna är väl hörseln och synen. Så kolla hur mycket jag har kvar här. Ja, det skulle kunna gå där. Jag kan se, jag kan göra lite tunnare. Nu när den börjar bli tunn så får man vara lite mer uppmärksam när man värmer och så. Vad kan hända annars då? Ja, det kan börja att brinna i kanterna. Det blir liksom sprött och vill spricka då istället. Mattias Bokelund köpte alla verkstadsdelar och de många verktygen. Det mesta i lokalen är över 100 år gammalt och han gillar att hålla liv i det gamla yrket som utförs med nästan samma teknik idag. Det har inte utvecklats så mycket på de sista 50 åren. Utan det har ju för tvärtom smedjorna har grenat ut sig till bilverkstäder och rörmokeri och lite olika mekaniska verkstäder. Är det svårt att underhålla dem då? Eller är det att man kan smida lite till och smida lite nytt om det går sönder? Ja, man får använda alla knep som finns ju om det skulle gå sönder. Nu så är det ju rätt så tåliga grejer. Men handverktygen, de smider man ju själv när man behöver, efterhand som man behöver. Och sen så för att hålla de här remtransmissionerna igång så får man ju smörja och det händer att man får gjuta
nya lager i Babbitz och sånt som man gjorde förr, som man varit förr, men som ingen håller på med idag. Smedyrket är inte vanligt, men Mattias försöker föra sina kunskaper vidare. Jag har börjat att hålla kurser för några sådana här studieförbund, och det tycker jag är väldigt roligt. Det är ju ett bra komplement till smedjan, och det är nu när man börjar och begriper sig på yrket, så är det kul att börja lära ut det, tycker jag. Lite sotig, svart linolja. Ja, man vill inte ha för tjockt med linolja som ligger och torkar som droppar liksom, för det blir inte snyggt. Så någonting.